Så får hålla. Ska du hålla även någon? Ja, de har inte sponsrat mig. Jag tänker inte bjuda på det. Det är sant. Hej på er och välkomna till den efterlängtade mukbangen med Carl. Längtad. Ja, du har ju inte velat. Nej. Men nu är du här. Är det första gången jag gör mukbang? Ja. Kanske det. Välkommen till mukbanglivet. Ja, det... Du kanske älskar detta efter detta? Nej, jag tror inte det. Varför inte? Det känns... Någonting känns obekvämt med att filma när man sitter och äter. Men det är jättenice. Det är så som ett... Ja, det är nice att äta. Ja. Du kommer ju när det är mat, och nu är det ju faktiskt mat. Mm. Så du borde ju gilla mukbangs. Ja. Hej förresten. Hej. Här har vi våran beställning. Alltså här är det sushi. Det är sushi på en nivå. Vi har 30 bitar som vi ska avnjuta. Vi har fått 5 stycken sojasåser, och vi är 2 pers. Mm, de tror att det här är till en hel familj. Jag hade dock kunnat smälla 30 pers. Det hade inte jag. Ser ni på det här? Så gott. Jag måste smaka den här soppan också. Ja, misosoppa. Det där är umami. Umami? Det där är smak av umami. Nej, umami är en smak. Det är det här vi har pratat om, Carl, i våra smaktest. Åh, oh, vad ska jag börja med? Jag ska ta en crunchy mac. Åh. Oh. Alltså. Vad tyckte du? Var det gott? Jag ätit den tidigare, men den är ju rätt smaklös. Kan man tycka. Mm. Det är därför den är gratis. Det är bara vatten. Det är typ buljong. Men ni har fått ställa frågor. Så jag tänkte att vi ska svara på. Du är väl lite nervös över frågorna? Ja, det är jag alltid. Första frågan är vad vi har för favoritaktivitet tillsammans. Alltså grejen är att vi har ju ganska mycket olika hobbies. Och vi tycker inte om varandras hobbies. Nej, eller... Du gillar ju inte att följa med i stallet. Jag har många hobbies, men du har typ 2. Jag har YouTube och stallet typ. Ja, precis. YouTube kan ju inte... vara med alltid. Nej. Och hästeriet kan jag ju absolut ingenting om. Nej. Och vill absolut inte rida den här. Du är rädd för hästar lite typ, känns som. Jag är inte rädd, men de är inte pålitliga. Du tycker att de är dinosaurier? Mm, de ser ut som dinosaurier. Stackars Memphis blir kallad dinosaurier. Mm. Men ibland följer du med. Idag ska du följa med. Mm. Då ska vi ut på en liten tur i solen. Så dina hobbies är ju väldigt... Men vad har du för hobbies? Du gillar bara Pokémon Go. Nej. Jag vill inte spela Pokémon Go. Men det är ändå bra, vi mutar varandra för allting med. Allting som innebär sport gillar jag. Mm. Och jag är bara dålig på allt som innebär sport. Förutom ja, men du behöver inte utöva sporten ens. Det räcker med att bara kolla på den. Ja, han vill att jag ska gilla fotboll. Men jag är ju med, jag följer ju med, vi går på hockey. Det tycker jag ändå är kul. Så det har vi ändå mötts på mitten. Det är kompromissa. Och så alltså, följer du med mig på någonting. Det är ändå, vi följer ju olika program och sånt, det är roligt. Mm. Alla såna här... Vi åker ut till dina föräldrar, det är väl lite kul. Alltså så här, hänga där. Vad heter de här, vad heter Robinson sånt där i... Dokusåpa. Är det? Dokusåpa. Kanske det. Heter det så? Det är det kul. Jag bränner lite. Ja, men sånt gillar vi. Mm, det är roligt att följa sådana program. Mm. Vad tråkiga vi låter. Ja, vi är tråkiga. Det låter som att vi inte gör något tillsammans. Jag måste hämta papper. Men alltså, vi är ganska enkla. Vi behöver inte hitta på så mycket grejer. Nej. Vi är ganska nöjda med livet. Ja. Dock vad jag vill göra med dig, det är att beställa en sån mordgåta och lösa. Det är något kul. Ja, det var kul. Kan man tänka på. Jag skulle typ vilja ha en assiett. Assiett? Det där var lite gammalt av det. Men det står på vårt jobb så står det assiett. Där vi ställer de små tallrikarna. Det var därför jag fick det gärna. Jag kollar på dig. Jag kollar på dig. Nästa fråga är hur länge vi har varit tillsammans. Har du koll på det? Kan du vara ett datum? Jag tror typ inte det. Det är så classy killar, de har inte koll på datum. Tänk efter nu, vet du vilken månad? När blev vi tillsammans? Månad? Januari. Ja, vilket datum då? 13. Ja. Ja, 13 januari 2017. Nej. 19. Nu kollar han 19. På tavlan här. 19. 17. Ja, men jag tänkte fel. Det skulle bli 5 år. Det blev för många år. Alltså, tänk att i januari har vi varit tillsammans i 5 år. Mm. Alltså det. Och sen, vi träffades för första gången i november. Det? Jag har typ inte ens heller koll på datumet. 19 juni. Juni. Mm. Dålig koll. Fast det är ändå okej. Eller är det? Kanske inte är så okej. Men det är ju mer relevant än när vi blir tillsammans. Men det är för att det är längst, då känns det coolast att säga. Gud, vad är det här? Det är typ sallad. Det är ganska sjukt vad tiden går fort. Mm.
Här är en riktig förhållandefråga. Hur får man ett bra bra förhållande att fungera? Ska jag ta bollen? Jag kan inte svara sånt här. Så det här tycker Carl är svårt. Han har svårt att formulera sig. Men, om jag börjar. Ja. Jag tycker att det är alltså viktigt att se och acceptera varandras olikheter. För att man är ändå två olika människor. Man kan inte ändra den andra. Mm. Och liksom, är det sådana små saker som inte är relevanta, som inte gör en dålig människa, så ska man inte påpeka dem. För att det gör bara smågnabb. Liksom att man har olika rutiner, man gör saker på olika sätt. Sånt där kan ju lätt skapa smågnabb i vanan. Mm. Tänker du? Vad tänker du? Nej, men jag är... Smågnabbar är du med mig, eller? Oj. Oj. Nej men jag vet ju själv att jag är bra på att påpeka men du gör knasigt. Fast ja. Ja men det gör du ändå, för att du är, jag vet inte, du är så. Men då kanske den petig med vad man gör, alltså med hur man ska göra saker. Medan jag är så här, det spelar ingen roll. Ja, men det är bara för att jag typ har. Men du tycker att jag är lite rolig bara egentligen. Ja. Jag tar inte åt mig. Men det är inte, men eller då... ibland gör jag det faktiskt. Men om jag påpekar någonting så är det oftast ändå någonting som är legit vettigt att påpeka. Kan jag tycka. Vilken spade jag använder när jag gör köttfärssås. Ja, men det har ju bara med, det där är ju bara en grej som, det är helt orimligt att använda de spaden. Du kan ju, om du skulle steka dig en pannkaka så kan du från ingenstans plocka fram den här klon liksom. Alltså den, jag vet inte vad den heter, men där man plockar så här. Det är helt orimligt. Så då, det är för att det är bara för att det är helt orimligt som jag påpekar. Då har du något att jobba på. Ja, jag ska stå där och låta dig kämpa med din vad heter det? Med din sked när du klippar din pannkaka. Alltså att prioritera varandra. Ja. Men samtidigt ha sitt egna liv också. Det är det jag tycker är väldigt skönt och viktigt. Att man ska både växa för sig och tillsammans. Mm. Jag tror många glömmer lätt sig själva. Och att det bara blir att man bara är tillsammans hela tiden. Och inte är med andra. Gör ingenting utöver sitt förhållande. Tänker bara på förhållandet, vad man ska göra tillsammans och sådana saker. Vilket gör att då glömmer man sig själv också. Mm. Liksom du ska ju gå och hitta på det du vill göra. Mm. Med dina kompisar eller själv eller vad sjutton, medan jag också ska göra det. Spelar Hammarby fotboll så spelar Hammarby fotboll. Får du vänta. Ja, exakt. Nej men alltså, ja men exempelvis det, att du kan kolla på fotboll så gör jag något annat. Mm. Man behöver inte hela tiden vara tillsammans, för jag tror att man trampar varandra på tårna då. Alltså, det blir för mycket. Utan man behöver space också. Därför tycker jag att det är ganska skönt när du är iväg och jobbar typ, och sover på jobbet. Jag tror det aldrig talet kan vara hälsosamt och jobba så som jag jobbar, eller... Mm. Ha det jobbet jag har och så som vi lever. Eftersom du jobbar hemifrån, du är alltid hemma. Ja. Att jag 2 gånger i veckan bor på jobbet. Mm. Är nog bara hälsosamt för, eller sunt för vårt, vårt förhållande. För då får man ändå komma ifrån lite. Mm. Och absolut inte tänka på det. Absolut inte liksom, man får sin space liksom. Man kan... Gör sitt lite. Ja, jag är mitt och du är ditt. Mm. Vad var ert första intryck av varandra? Tänk dig när jag kom. Jag hade åkt 5 timmar tåg från Göteborg. Du plockade upp mig där på stationen, så gick vi hem till dig. Och det första vi gjorde var att vi satt och snackade i flera timmar. Jag minns inte sånt där. Nej, jag förstår det. Men ja, första intryck var väl... Var blyg. Ja. Det var väl typ mitt första intryck var blyg. Ja. Faktiskt. Jag var ett nervrak, stackars Lisa. Jag fattar inte så jag vågade. Men alltså mitt första intryck av dig var... Jag reagerade på din röst. Jag tyckte att den var mörk. Ja, riktigt som mansröst. Har du hört innan att du har mörk röst? Nej. Alltså jag... Har jag mörk röst? Alltså, om man jämför med alla killar? Nej, alltså det är egentligen mest att jag hade typ inte pratat med en kille, så reagerade jag på det här är en mans röst. Det var ju inte en pojkes röst, så att säga. Jag har en mellanröst, inte säga i mörkhet. För jag absolut inte, jag känner ju folk som har ännu mörkare, lite rövre röst. Ja. Vad är det här för något? Jag tror att det är typ rödbeta som man strimlar. Alltså första intryck, du var väldigt framåt, du pratade mycket. Medan jag har varit nervrak och rädd, typ. Men jag var ju också nervös, men det är liksom... Mm. Du, när jag blir nervös så skulle jag säga, då så pratar jag mer än... Alltså... Ja. Jag blir inte...
Jo, det kan jag också bli, men oftast så blir det nog att jag pratar mer. Och du blir tvärtom, att du blir tillbakadragen. Ja. Sen var det väl också så att eftersom du var tillbakadragen, då måste ju någon inte vara det, annars blir det jätteakor. Ja, men det låter som att jag var jätterädd. Det var inte. Vi satt och pratade massor om vår barndom och sånt. Och... Oj. Ja, i flera timmar, så det var ändå... Det var ändå, då fick jag ändå ett gott intryck att du var öppen. Du var inte stängd att prata. Mm. Alltså så. Det var bra. Och sen att du var väldigt rak. Mm. Du säger vad du tänker. Mm, det gör jag. Och det ska jag säga, det var jobbigt i början när vi var tillsammans. För jag var inte van med det. Och det... Men det är ju det som jag uppskattar. Nu kommer det lite till en annan fråga egentligen, men... Det är ju något av det jag uppskattar mest nu. Jag vet inte varför jag började. Ja, men då kan vi ta det ni gillar mest med varandra. För det är ju den grejen. Det tyckte jag var jobbigt i början. Att du sa vad du tyckte och tänkte. Och jag är inte van med det. Nej. Och vi kommer från lite olika jargong också. Jag reagerade typ när jag träffade din familj första gången. Att jag tyckte att jag hade en högre jargong. Mm. Eller om man ska säga vad vi har. Mm. Och då var jag såhär, är arga på varandra? Jag vet inte hur jag ska föra mig. Du tror fortfarande att jag är arg på min mamma när vi bara diskuterar och grejer. Ja, jag blir stressad av diskussionen. Mm. I början då tyckte jag att det var jobbigt att du var så rak och sa vad du tänkte. För då visste jag inte, är du arg på mig? Det är det jag tycker är skönt nu. För då vet jag att du säger vad du tänker. Du undanhåller ingenting. Nej. Och man behöver ju inte undra vad du tänker. Det är det som också gör ett bra förhållande. Att man inte underhåller. Vad man tänker på. Jag hade ju svårt i början att säga vad jag tyckte och tänkte. Typ så här. Du minns väl typ alltså hur ofta det var att när jag hade någonting som jag var ledsen över. Och tyckte var jobbigt. Mm. Att jag kunde inte säga det. Alltså jag var tyst i flera timmar. Tills jag till slut kunde börja så här stamla på orden och få ut det liksom. Mm. Men du har ju fått mig att bara. High five. Tryta. Ja, men han har fått mig att bara säga mer vad jag tycker och tänker. Mm. Det är bra, för då blir inte jag förvirrad heller. Nej. Det är typ en utav... Nu, det måste nu vara genererar jag här, men det är typ en utav alla mäns problem med normen tillsammans med det kvinnliga könet. Nej, att ni säger inte vad ni vill. Nej. Och vad ni tycker och tänker. Mm. Så det blir en gissningslek. Mm. Och då går det alltid åt skogen för killen. Men okej, inte alla kanske, men... Men jag vet vad du menar. Ja, det är en stående grej faktiskt. Ja. Nej, det förstår jag. Vad gillar du mest med mig då? Ja, vad gillar du mest med mig? Nej, men att du är omtänksam. Mm. Det är nog det jag absolut, alltså det första jag tänker på. Ja. Det kan gå till överdrift, tror jag. Ja, det är ju det. Man säger så om sig själv, men... Det gets the best of me sometimes. Precis, det är att folk kan ju utnyttja det också. Ja. Ja, nej men det är i så fall det, att du är omtänksam. Ja, och du, vad säger man, jag kan inte ha fina orden, men typ att du ser oftast i alla fall det bästa i alla människor liksom. Ja. Eller vad man säger. Ja, och det kan ju också... Och det kan också bli utnyttjat. Precis. Ja, jag går ju alltid in med instängning, men alla är bra människor. Mm. Och sen blir det så här, nej det var de inte. Mm. Men det är ändå bra, alltså det är ju bra att ha den, man ska ju inte döma någon när man själv har... Nej, precis. Ja. Vad är det för egenskaper, vanor, ni kan störa er hos varandra? Vad jag stör mig på dig? Ja. Just det. Det är så här vanor. Gud, det här var svårt. Nej, jag kan rabbla upp hur många som helst. Att du inte vill få mig till stallet alltid, men det fattar jag att du inte vill. Det är ändå min hobby. Det men ibland är det lite tråkigt att vara själv. Men det är tråkigt att kolla på fotboll också själv. Ja. Eller spela Pokémon själv. Men det handlar om kompromissa. Du får följa med mig på någonting så följer jag med dig på något. Mm. Då blir jag glad. Mm. men alltså, jag är ju sån, jag stör mig inte så mycket saker. Alltså det är såhär, för jag är ju mer så det spelar ingen roll. Du är lite loj. Jag är loj. Jämfört alltså, med mig. Ja, för du är mer noggrann med saker och hur du vill ha saker. Och lite mer, inte OCD för det har du inte, men alltså... Jag är mer prydare med vad du vill ha saker. Mer pryd, och hur, noggrann och exakt. Ja. Och det är inte jag är så här. Ja, men det blir bara så här. Jag har dåligt tålamod typ. Så då gör jag saker snabbt och enkelt. Medan du vill göra det noga och ta längre tid. Mm. Så att då ibland kan jag tycka att det är jobbigt. Att du måste göra allting perfekt. Och då går jag. Och så får du lösa dig själv. För jag har för dåligt tålamod. Ja, men då är det är samma sak för mig på sån moment i princip. Att jag inte gör noga. Nej, men du har inget tålamod heller. Nej.
Och det kan också, det kan man också, det kan jag stämma på ibland. Mm. Att du bara ger upp efter ett försök att få upp en ja, jag vet eller få inte en mental breakdown för att det inte löst sig snabbt. Ja, det, ja, ja. Jag kan rabbla upp hur mycket som helst. Nej, nej, men Vad är det bästa minnet tillsammans? Ja, men det är väl när vi gifte oss och förlovningen. Egentligen. Men det måste ju väl vara. Det är ändå det största vi har varit med om. Mm. Alltså de två. Mm. Och sen alltså våra resor, såklart. Mm. Vilken resa var det roligaste då? Den du och jag i Grekland eller med Timmy? Alltså den var ju ändå en känsla, för det var typ första gången, men vi var ute någonstans tillsammans. Mm. Och typ första gången, ja men det var första gången jag var på ett tropiskt ställe. Mm. Alltså jag hade aldrig varit utomlands så, badsemester. Mm. Så att den var ändå på så sätt väldigt rolig. Sen med Tim var ju det skit, vi hade ju jätteroligt tillsammans. Mm. Och det var ju första gången Tim var utomlands, så det var kul att han fick vara med på det liksom. De är ju roliga på olika sätt. Ja, alltså den ena är ju bara du och jag, då blir det lite mer romantiskt, kan man säga. Och den andra är mer en familjeresa. Familjeresa typ. Ja, exakt. Svarade jag på frågan? Vad var frågan? Med våra bästa minnen som. Ja. Det var väl de. Mm. Ja, de. Hur vet man om man har hittat rätt? Karl, hur vet du att jag har rätt? Det kan inte jag heller svar på så. Bara. Alltså det är bara, man bara känner det. Ja. Typ. Ja, kan, men alltså, det är så här, jag kan inte beskriva det i alla fall. Nej, men alltså, jag brukar ju säga bara, är det rätt så är det lätt. Alltså, ja. Man har inga issues redan från start, sant, liksom. Det är sant. Alltså, allt bara flyter på, man klickar bra, liksom. Mm. Jag menar, börjar det skära sig redan på en gång, då är det inte rätt människa. Nej. För att klarar man inte av varandra när man knappt känner varandra, då kommer man inte klara av varandra ett år in. Nej. När man verkligen har sett allt, nej, så att säga. Mm. Så att därför är det ju viktigt att snappa upp sånt och lägga det på hinnan, hjärnhinnan tidigt. Alltså hur en människa beter sig. Mm. För att det kommer ju säkert bli ännu tydligare sen. Alltså och värre, om man ska säga. Ja, man försöker alltid vara den bästa versionen av sig själv i början. Nej, men det är som du sagt, liksom det är bara... Att det är bara känns. Man bara känner det. Det går inte riktigt. Jag kan inte beskriva det. Men det är det. Är man osäker så är det nog inte rätt då. Nej, så är det. Liksom. Sen är det klart, ja det kan vara läskigt att gå in i en relation och man kan tveka på det sättet, typ, är jag redo eller så här. Ja, ja. Men så, generellt liksom. Hur är det ert förhållande? Bråkar ni mycket? PS, ni är bäst. Vad gullig det är. Vi är bäst! Bråkar ni mycket? Nej. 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 Jag bråkar aldrig med dig. Det är du som bråkar med mig i så fall. Ja, ja men så är det. För det är det jag har märkt att, alltså... Carl blir inte arg på mig. Han kan inte bli arg på mig. Det är för att, alltså, så här, eftersom vi kommer från olika jargonger, så är det att jag alltid tar dig som hårdare. Och du tar aldrig det jag säger som hårt. Nej. För att du är van med, nu låter det som att ni är värsta. Jag har kränkt dig, men du har aldrig kränkt mig. Exakt. Mm. Jag kan ju bli kränkt, men du kan inte bli av mig, typ. Nej. Så då blir det lätt att det är jag som är den som blir ledsen över saker. Men vi har aldrig bråkat så. Nej, vi har nog aldrig haft något sånt stort bråk. Sen, det är ju inte fel att bråka. Det är liksom så här. Det känns som det är en grej som man sa mycket när man var liten, att men vi bråk aldrig! Och så, ja men vad bra, men det kan behövas också. Men så länge man... Det är okej att ha en heated discussion, men så länge man respekterar varandra. Så. Det är den här grundrespekten som ska finnas. Mm. Det har ju varit gånger när man har höjt rösten eller så. Mm. Men vi har aldrig kränkt varandra på det sättet, alltså... Respekten. Alltså slänga med fula ord eller så liksom, utan man måste respektera varandra. Mm. Helt enkelt. Ja. Nej, så vi har inte bråkat. Nej, inte så. Nej. Jag tycker ganska lika om det mesta. Mm. Det är bra. Förutom att jag hejar på Djurgården. Nej, det gör det inte. Ska ni resa något framöver? Vi har ju den här bröllopsresan vi får göra. Ja, men vi vet inte vad vi ska åka. Nej, och vi får göra det nästa sommar i och med att jag har en häst. Så är det svårt att åka på vintern. Jag vill åka på vintern. Vill du åka på vintern? Mm. Mm-hmm. Då får vi snacka om det då. Får se det hästen. Nej. Någon som vill köpa en häst? Nej! Vi har precis köpt andelar i till hästman. Mm. Den har jag gillar jag mycket mer. En travhäst. Ja. Fast den får inte tävla för som 2 år för den är för liten. Mm. Men den kan åtminstone kanske ge oss pengar tillbaka. Ja. Inte bara pengar ut. Stackars Memphis. Han är söt. Han ser ut som ett litet trollunge. En trollunge.
Nej, men vi har den resan. Vi måste bestämma vart vi ska åka och när vi ska åka. Jag tänker, men det är ingen brådska så. Det var första gången du träffade hans föräldrar. Hur förberedde han dem? Jag var ju ett nervrak. När vi träffades, innan vi blev tillsammans, då var det att vi kanske åkte dit och hämtade någonting någon gång, så helst vi typ. Och sen när vi blev tillsammans så blev det att vi åkte dit och hade middag med honom. Jag minns inte det. Nej. Men jag tror dock, jag tror ändå, eller för, till svar på frågan om jag förberedde dem. Sa att jag var tyst eller? Nej, men jag tror du sa, jag tror jag sa att du typ, alltså, ja, hon är influencer typ. Ja. Typ, det var ärligt talat typ den jag sa. Nej, jag tänkte, sa. Vad reagerade de på det då? Det har inte jag hört innan. De bara, Nej, detta var nog innan. Det var nog när jag berättade för mig att jag pratade med dig. Alltså innan du kom dit så sa hon bara, undrar om jag vem du var liksom. Mm. Och så bara, hon är en, ja, hon är influencer. Vad reagerade de då? Nej, jag vet inte. Det minns inte. De är ganska obrydda av sig. Ja, jag minns inte. Men jag tror jag sa typ, ja, hon är influencer, bor i Göteborg typ. Mm. Nej, jag har varit nervrak. Jag hade typ ångestattack i bilen dit. När jag skulle på den här middagen. Ja, minns du det? Alltså, jag höll på att typ böla och kunde inte andas typ. För jag var så nervös. Nu är de liksom family. Mm. Ja. Nej, det var läskigt. Men nu är vi bros. Men att Carl gick med på en mukbag är ju helt sinnes. Du lyckades övertala till slut. Eller hur? Mm-hmm. Det här betyder att då måste du kolla på 10 matcher på plats. Fotbollsmatcher nästa säsong, för det finns det inte 10 matcher kvar. Ja, nej, jag fattar. 10 matcher på plats. Mm. Derby. Vad känner Kral? Du var ignorerad mig. Du får inte följa med på derby. Nej, jag vill jag, inte. Jag vill ta med dig på derby. Nej, jag vill inte vara med på det. Vad känner Kral kring ditt kändisskap? Att vara offentlig liksom. Hur tyckte du det var i början? Typ, nu såhär, nu börjar man inte alls. Nej, men nu är du ju van. Det är snart 5 år liksom. Men i början tyckte inte du att det var konstigt då liksom att var vi än gick så var det såhär att folk kom fram typ. Jo, det var lite weird så, men det är inte, jag är inte så jävla brydd. Nej. Det är ju, du var ju mer brydd. Ja, jag tycker det är jobbigare än vad du vet. Ja. För att, ja, nej men precis, för jag har ju sån, jag har haft problem med social ångest. Mm. Och då har jag tyckt det var jobbigt att någon känner igen mig, jag vet inte ifall det är good or bad. Mm. Och du så här, du har tagit det bättre än vad jag gör efter typ 10-12 år i branschen. Ja, men vadå, de får väl, de fangirlar dig och sen är det väl inget mer med det. Ja, men jag blir så här, gillar de mig eller hatar de mig? Ja, och det är väl skitsamma också. Nej, han är så obrydd. Det är så skönt, jag vill också vara som du. Om de inte gillar dig så får det väl deras problem. Nej, men du talar bra. Sen så, jag har ändå tyckt varit noga med att även fall jag är öppen om mitt förhållande så är jag ändå fortfarande privat. Visst, jag delar ju det öppet, du är med ibland och så här, men vi har ändå haft det bra med att hålla det privat. Mm. Att man inte berättar allting, var med på exakt allting. Mm. För att det har ändå gjort att vi inte har tyckt det varit jobbigt typ att folk är på en typ. Nej. Men grejen är så här, hade jag varit influencer, då hade det blivit annat. Så jag menar. Hur menar du då? Då tror jag vi hade varit mer upp. Alltså inte öppna, ja. Öppnare. Ja, eller, ja men precis. Det hade varit med att man hittar sånt sig. Nej, men jag förstår. Alltså, jag har ju mer lifestyle kanal liksom. Och då blir det ju att jag pratar om grejer och så. Jag tycker att det är kul. Och jag pratar ju helst inte. Mm. Nej, men vi har ändå haft en väldigt bra nivå liksom. Mm. Det är ju det. Jag är väldigt öppen på mina kanaler, men jag är fortfarande privat. Ja, det är du. Det finns andra som inte är det. Nej, exakt. Och det har ju skyddat oss också. Både att det inte blir för mycket så. Hur delar man upp hushållssysslor och undviker tjafs kring det? Alltså jag tycker ändå typ att det har, vad heter det, fallit ganska naturligt. Alltså det här är dock sjukt. Alltså har ni sett att Carl ätit så här mycket sushi? Han har inte druckit en enda droppe. Det här är något jag stör mig på med Carl, att han dricker inte. Alltså han smäller en hel pizza utan att dricka. Och sen dricka bara. Men jag får inte visa vad det är. Man får ju saharöken i munnen bara att se när du äter. Ja, alltså jag tycker i alla fall att det har fallit ganska naturligt typ. Vad man gör. Hushållssysslor, alltså typ det här. Jag har ju mer. Jag är ju, jag städar mer. Men det är ju för att du inte blir nöjd med det jag gör. Du tvättar mer. Ja, precis. Jag tvättar ju. Mm. Det är ändå bra på. Och jag städar ju toan. Den är ju mitt ansvar. Ja, du har tagit. Alltså, ja, men det är för att det är du som kladdar ner den. Du har aldrig städat toan i hela våra förhållanden. Men det är för att det är du som kladdar ner det med allt ditt smink och hit och dit. Det enda jag eventuellt kladdar ner det är mitt skägg.
Mm. Och det tar du inte bort. Jo, det gör jag. Inte bra. Men allt annat kladdar inne från dig med ditt smink och ditt brun utan sol och vad det nu ska vara. Ja. Faktiskt. Nej, så att jag tvättar ju och jag gör det. Disken, den gör vi ändå, typ, vi försöker göra varannan gång. Ja. Nu ler jag påminner dig, jag får påminna dig några gånger kanske extra att du ska ta disken. Och sen försöker vi ju, vi gör ju kattlåda varannan gång. Ja, försöker vi göra. Jag får också påminna dig här några gånger. Men du gör ju det när jag säger till ja, dig. Ja. Men det, jag glöms bara. Ja. Alltså vi gör ganska mycket tillsammans. Vi bäddar ju, vi är precis åt att bädda. Ja, bädda gör vi ju alltid tillsammans. Mm. Av någon anledning. Jag vet inte. För jag hatar att bädda. Ja, så du med mig i det. Ja. Ja. Men du är lång, du kan det enda som täckligt. Suger, det är att stoppa in kläderna. Ja, det är så tråkigt. Ja. Dammsugare, vi har ju en robotdammsugare. Ja, men alltså, det, därför, det där är någonting jag stör mig på. Det är att vi har en robotdammsugare. Ändå så ska vi plocka undan allt och städa innan vi kan använda dammsugan. Alltså det är Jo, vi städar ju innan vi sätter på. Nej, vi plockar upp saker från marken för annars kan man inte dammsuga upp saker. Alltså den, vi måste ställa alltså stolarna där på mattan så att den ska kunna köra på hela mattan. Alltså den åker in och ut och igen. Alltså det är ja, den är till för. Ja, men den får inte plats bland alla benen. Jo. Är det för mycket ben så den blir förvirrad. Nej. Jag tycker synd om den. Den åker runt och snurrar. Alltså det där får jag spara på. Men dammsugare gör ju typ jag. Ja, ja men det är för, det är du ska hålla på och plocka undan allting. Ja, men då blir det ordentligt. Vi håller det bra uppdelat. Ja. Och jag tycker ändå det är skönt att vara tillsammans med någon som vill ha det städat. För att jag är lite lojare. Ja. Annars så här, stereotypiskt sett brukar det vara... Hade jag varit som du så hade det varit kaosan. Ja, men typ så här, stereotypiskt sett så är det ju att kvinnan är den som vill ha det städat och mannen stökar ner typ. Mm. Men vi har det typ tvärtom. Ja, stökar ner... Det är jag. Det är jag. Ja. Var det svårt att kommunicera i början om jobbiga saker? Hur blev ni bättre på det? Jag tycker inte sånt jobbigt. Ja, för så här, i början var det att jag inte kunde säga vad problemet var. Mm. Och höll på det, jag kunde hålla på det i dagar. Mm. Och du hjälpte mig att bara öppna upp och säga. Mm. Men samtidigt har du varit mer stängd känslomässigt, tror jag. För sen när jag väl öppnar upp, då pratar jag. Jag har ju lätt att prata om känslor. Mm. Ja. Och jag har hjälpt dig att bli mer öppnare att prata om känslor. Ja, det stämmer. Du har fått mig öppna käften, jag har fått dig att öppna om känslor. Du är mycket mer öppen så sett när det kommer till känslor och prata om känslor. Mm. Det här gör det stängt. Men samtidigt, du är så här, du är så obrydd. Ja, men det är det. Jag tycker inte det är jobbigt så sätt att säga något jobbigt. Nej, nej, precis. Men du har ju aldrig någonting som är jobbigt, typ. Nej. Jag ser till så att det inte blir jobbigt för mig. Och är det jobbigt så hittar jag lösningar på det jobbiga problemet. Ja. Försöker. Där har vi någonting att du är väldigt så, du går direkt till lösningen. Mm. Jag är ju ledsen och behöver tröst innan jag vill ha en lösning. För då kan jag lätt känna att jag inte blir tröstad. Det vet jag också, det är också en sån. Det tar vi ibland. Det här är också en sån grej som vi killar åker dit på. Ja. För jag vet att ni vill ju inte ha lösningen direkt. Ni vill ju först att man ska tycka synd och så. Ja. Och krama och så. Ja. Och sen kan man lite sakta trycka in lösningen. Ja, ja exakt. För annars är det inte... korrekt liksom. Ja. Så du vet, det är tips till er killar här nu. Mm. Trots att ni vet att vad svaret är på frågan så får ni ändå hålla ut lite och jag vet inte tycka synd om er partner och sen sätta, trycker man in den där och så blir allt bra. Ja. Mm. Den här frågan har jag inte klickat eller sparat nu, men när vi hade distans, hur fick vi det att lösa? Vi hade ju fem... Har inte vi svar på den här frågan? Jag har svarat, men du har aldrig varit med och svarat. Mm. Alltså, vi hade ju 5-6 timmar distans i typ 10 månader, tror jag. Alltså, vi träffades ju typ varannan helg. Men du åkte ju mer oftare än jag gjorde. Mm. Men det var för att du hade egen lägenhet, det blev mer... Plus att jag jobbar här. Eller det är lättare för dig. Det var lättare för mig att åka ner. Du kom ju inte ner, du åkte ju hem på typ måndag liksom. Mm. Jag kan inte åka. Det hade inte du kunnat göra, nej. Jag jobbar på måndag. Mm. Nej, för då blev det typ att jag stannade fredag till måndag. Mm. Eller något. Mm. Brukar det vara. Och sen emellan det så var det väl FaceTime. Mycket.
Mm. Och det var ju bra. Även om man inte är med varandra på plats så kan man ju bjuda in till varandras liv genom att berätta om vad man gör. Mm. Och typ så här, men Snapchat var ju jättebra. Alltså så här, uppdatera i små saker, kolla. Här gör jag det här nu, det här gör jag nu. Så jag tyckte inte det var så jobbigt. Visst, ibland var det jobbigt att man hade velat åka och träffa varandra men inte kunde. Mm. Men nej, jag tyckte jag inte upplevde inte heller som nej, jag tyckte inte det faktiskt. Var så jobbigt faktiskt. Det handlar om tillit med annan. Mm. Nej, men har vi svarat på allt nu eller? Det har vi kanske gjort. Hur var det att vara med i en mukbang? Det var inte så farligt. Ja, nej. Nej. Det var kul. Hallå, vill du lösa problem med mig någon gång? Men jag kan inte lösa sådana... Då kommer det bara komma raka svar och det blir uppskattat. Nej, kanske inte. Nej. Men det är ändå kul för då har vi två olika aspekter. Jag har ju känsloaspekt. Ja, jag har försvaret. Försvaret. Du har mer lösningen. Ja, precis. Men det blir... Det kanske vi kan. Kanske. Om Lisa bjuder på mer mat. Vad är det för problem vi ska lösa så fall? Men det kan vara fångande problem eller... Byta däck och sånt. Något vi inte tagit är typ hur det är... Alltså... åldersskillnad om man märker av det. Det hade varit kul. Det gör man ju. Det märker man ju. För du säger alltså och liksom till allt. Men det har ingenting med min ålder. Jo, det är en ålders... Vadå, vad säger du? Inte alltså och liksom. Ja. Visst, alltså, du... Det är väl mer typ för 17... Alltså typ så här, det... gamla musik och sånt. Jag har ingen aning vad det är. Olika nej, program. Det enda man märker... Alltså beteende och sånt så är ju samma grej. Mm. Alltså märker man själv eller lever ihop. Det är bara så här att du är en generation, jag är en generation. Så du... Din generation är ju... Ja, jag kallar ju dig TikTok-generationen. Så ni sitter ju med mobilen så här och kan knappt lyfta er från mobilen. Ja, och liksom bara släppa den och liksom... kolla ut. Nej, men så illa är det inte. Det är, jag vill alltid kolla på YouTube-videor när jag äter. Ja men typ en sån grej liksom. Det är helt sjukt. Eller när jag gör någonting, jag måste kolla på någonting. Det är helt sjukt att man inte kan äta en middag. Nej, men det är inte så. Alltså sitter vi och äter. Nej, men jag sitter inte bara. Nej, men om du sitter då. Själv, det behöver inte vara med mig. Alltså som du är helt själv. Ja, men då själv, sitter jag och kollar på någonting. Nej, men det är inte så att du sitter. Du måste liksom kolla på någonting. Mm. Annars kan du inte äta. Ja. Typ. Ja, nu spelar vi in. Men hade vi inte spelat in, och jag då hade du kollat på någonting på en mobil. Ja, och jag börjar ju inte äta eller börjar göra det jag ska göra förrän jag har hittat någonting att kolla på. Mm. Det är ju... Och det är ju en sån generation som... Ja. Min generation klarar av att äta utan att kolla på en serie samtidigt. Det är typ sånt man märker av. Ja. Men alltså, annars... Alltså... Jag är så mogen för min ålder. Ja. Det är ganska sjukt att du visste om 30. Nej, det är ju fan länge till. Det är 2 år man har. Ja, det är länge. Mm. Det är inte kul att fylla år länge nog. Det är 3 år tills jag är 25. Du är närmare till 30 men jag är 25. Är det åldersnoja nu? Ja, lite. Nej, men det är rätt lugnt faktiskt. 26. Ja, 26 är nog bästa åldern. Mm. Så har man kommit ifrån... I have best, the best bra. Is yet to come. Ja, men faktiskt. Man märker ju åldersskillnad på så sätt att... med typ kompisar. Mm. Att jag... Vi hänger ju inte jättemycket med varandras kompisar. Vi har ju typ såhär firat nyår tillsammans med lite olika av dina kompisar och mina. Mm. Men vi hänger inte jättemycket med varandras kompisar. Men jag tycker det är ganska skönt. För att jag tycker inte att det är jätteviktigt att vi båda måste hänga tillsammans med... dina kompisar eller mina kompisar. För jag tycker det är skönt att det är också en del. Att jag går och hänger med mina. Mm. Så att vi får lite distans. Och du går och hänger med dina. Sen så vi går ju på hockey med dina kompisar. Eller så liksom. Jag menar typ en av mina bästa kompisar är 04. Ja, det... Och liksom, hur många år är det mellan er då? Ja, men det är 9 år mellan er. På så sätt blir det lite skillnad när de är yngre. Men sen när de kommer upp. Det jämnar ju ut sig sen. Ja, så är det. Men sen samtidigt så är man ju fortfarande... Jag är ju fortfarande... typ 14 i hjärnan. Nej. Jo. Alltså, tycker du? Alltså, man är fortfarande... Alltså, när man var 15 år då trodde man ju att 30-åringar var... visste allt och kunde allt och var jätteseriösa och jättetråkiga. Ja. Mm. Vuxna människor. Mm. Men nu när man börjar närma sig så inser man att jag är fortfarande liksom 15 i hjärnan på vissa grejer. Jag sitter och spelar Pokémon liksom. Ja, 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 hörni. Tusen tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Hejdå!